Målet med projektet var att utveckla en applikation som utifrån modern teknik och ledande forskning bidrar till ökad delaktighet för personer med afasi genom att stödja djupgående samtal. Vi har tidigare forskat om effekter av samtalsinterventioner med personer med förvärvade hjärnskador. Vi såg bland annat stor kommunikativ utveckling efter användning av en välbeforskad metod som kallas filosofiska samtal. De här resultaten stämmer överens med andra studier med andra målgrupper där man har sett både kognitiv och social utveckling genom deltagande i sådana samtal. I vår tidigare forskning uppmärksammades också ett behov av att skapa ytterligare verktyg, särskilt ett digitalt verktyg för att öka den kommunikativa delaktigheten hos just deltagarna med afasi. Och det är just detta som vi har jobbat med i projektet När orden inte räcker till. Men det här behovet hade vi aldrig kunnat tillgodose om vi inte hade gått ihop flera forskare med olika ämneskompetenser. I projektet har vi utvecklat en applikation som heter Dialogica för användare ska kunna uttrycka sig digitalt och stötta filosofiska samtal. Applikationen som körs primärt på iPads ger användaren möjligheten att via olika avatarer, animeringar, chatt och text-till-talgenerering visa och förmedla vad de vill uttrycka. Flera användare kan samtala via Dialogica i samma digitala rum, antingen i samma fysiska rum som ett komplement eller på distans som ett eget distansverktyg för samtal. Tanken är att användare både med och utan afasi ska kunna använda applikationen för samtal med personer med afasi. Dialogica är utvecklad i dataspelsmiljön Unity som används för att skapa kommersiella spel och i Dialogica nyttjas olika dataspelstekniker för att göra kommunikationen roligare och mer engagerande. Användare kan välja mellan olika mer eller mindre seriösa avatarer. Vem vill till exempel inte vara en sjörövarkapten? Samt samtalen kan hållas i olika miljöer som till exempel medeltida Japan, science fiction framtid, en snöig bergsmiljö eller en helt vanlig stadsmiljö. Utvecklingen underlättas genom nyttjandet av dataspelsteknik genom att vi enklare kan arbeta med olika 3D-modeller, 3D-miljöer, ljussättning, animeringar, ljud och ljudeffekter samt också enklare göra applikationen tillgänglig på fler plattformar som till exempel Windows och Mac. Vi har skapat Dialogica baserat på argumentationsteori och välbeprövad samtalsmetodik för att ge en så effektiv uppsättning verktyg som möjligt för våra användare. Därmed finns det funktioner i Dialogica som stöttar verbal kommunikation, minne och så kallad metakognition, alltså att tänka kring sitt eget tänkande. Allt detta har också stöd i tidigare forskning där vi sett att utvecklingen inom dessa områden har många positiva effekter. Till exempel finns möjligheten att uttrycka sig genom animationer av avatarerna och genom en speciell palett med symboler och fördefinierade inläggstyper som är användbara i djupgående samtal. Och vi vet från tidigare forskning att utvecklandet av förmågor att använda dessa inläggstyper både stöttar kommunikation och utveckling av resonemangsförmågor. Dialoger kan visuellt representera ett samtal i det så kallade konversationsträdet, vilket stöttar minne och metakognition, men också ger nya möjligheter för en person med afasi att signalera till andra vad av det som tidigare sagts som det är den vill prata om. Någonting som vi har sett är svårt utan någon form av visuellt stöd. Vi har också sett att våra användare uppskattar dessa funktioner och tillsammans med dem har vi utvecklat funktionerna i flera led så att de blir än mer användarvänliga. Forskningen har genomförts i samverkan med behovsägare, då främst personer med förvärvade hjärnskador och personer med afasi. Vi har bedrivit workshops där olika delar av appen har varit föremål för feedback och det har resulterat i att appen nu innehåller fler funktioner som har efterfrågats av målgruppen. Deltagarnas upplevelser och åsikter är centrala för forskningen och det ser vi som viktigt att förmedla. Tyvärr bemöts inte alltid den här målgruppen på det sättet. Jag minns bland annat en berättelse från en deltagare när hon för utomstående personer skulle förklara fördelarna med filosofiska samtal. Då hon sa, ja, att vi också kan tycka till och vara viktiga. Våra åsikter är också viktiga. Vi är inte dumma för att vi har en förvärvad hjärnskada. Vi har också viktiga saker att komma med.